Ja, men vet du lite kostfiber det är den där? Vet du hur det påverkar din kropp? Vad tror du vi får för värld om ingen tar något ansvar? Om alla bara skiter i allting? Vad är det för människa? Har du ingen moral i kroppen? Låt. Grovt bröd för dig som bryr dig om.